Okej, Mira. Så här är det. Vi har precis fått vår vad säger man, lunch. Aha. Som vi betalar 50 rupees för, som är typ 7 kronor. Och det är hur mycket mat som helst. Mm. Och nu får du förklara här vad det är för någonting. Vanligtvis så får vi ris och en sås som ser ut typ så här. Mm. Stark och god och härlig. Idag har vi fått en väldigt salig blandning. För det första kan vi förklara lite bakgrundsfakta att vi har sagt att vi hatar koriander. Mm. Det här har vi fått. Koriandersås. Mm. Bara lukta på mig, Milla. Mm. Sen har vi fått det här. Vi har sagt att vi har blivit sockerberoende här i Indien. Och det här är verkligen sant. Mm. För det här är två skålar med socker. Det, han pojken som kommer där. Eller först och främst hela familjen kom, mm, tror vi. En liten pojke som agerar som tolk. 16 år kanske. Mm. Som verkar väldigt obekväm med det här. Mm. Han verkar absolut inte vilja vara här. Och hans mamma, som är, vi tror han är hans mamma. Ja, jättesnäll. Hon är skittrevlig. Hon heter Nandini. Och sen så kom det någon man som troligtvis var typ mannen i huset. Han stod mest bakom. Mm. Han tittade mest på oss. Mm. Och vi fick hur mycket mat som helst. Vi brukar få typ, ja, den här är skitcool. Men vi brukar få 4 stycken skålar med bröd och ris och 2 olika såser som inte går. Då har vi fått de här som ligger i en påse som luktar sopor. Fastnar på tungan. Mm. Vi har fått små bollar. Som, ja, de smakar lite... Vet inte riktigt vad de smakar. Nej. De ser ut så här inuti och vi var lite rädda att det var koriander. Men det var det inte. Tror inte att det är koriander. De är lite starka och liksom lite... Ja. Jag vet inte, syrliga. Mm. Och så ska man doppa dem i den här sötsura såsen. Det smakar sötsur sås. Mest socker som vanligt här i Indien. Mm. Så doppar man så äter man. Och det här... Sen har vi fått några andra grejer. Ja, det där var... De här är väldigt intressanta. Det ser lite ut som misslyckade pappalam. Mm, för att de var goda, de är lite söta. Smakar som friterade, ungefär som så här croissantbröd. Mm. Indisk croissant. Mm. Mm. Har vi något mer vi har fått? Men vi måste ju förklara det här. Det här sa han var smaksatt mjölk. Och det var faktiskt ganska gott. Det smakar lite som havre eller vet du, risgrynsgröt. Ja. Det är någon, det är väldigt sött. Någon nötter i och så är det några, säkert någon annans gris också. Mm. Mm. Mm, det var det. Riven kokosnöt kanske. Mm. Idag har vi även fått tallrikar och skedar. Ja. Det är lyx. Söndag trots allt. Och sen det där är en sån som vi brukar få. Det här är vår typiska måltid. Det är någon sån här potatismasala-grej. Mm. Jättestark. Ja. Mm, jättestark. Men vilket jättegott. Är bra för vi har iskall dusch och det är iskallt här. Mm. Iskallt. Ja. Är det mer iskallt? Ja, men det var inget mer va? Nej, inte i matväg. Inte matväg. Vi måste kolla på alla de här jättekola metall... Jag kan visa till mig. Metallgrejerna. Mm. Mm, det är. De är jättekola matlådor. Mm. Så gör man så här. Här lägger man lite den. Och där. Och ställer man den där. Och så tar man nästa sak här. Och så tar man den där. Och så tar man nästa. Och så har jag lagt ner i. Sådär. Och lägger den där. Och sätter den där. Och stänger in så här. Ascoolt. Jag vill ha en. Ta-da! Mat!